Jag heter Marcus Malmgren. Jag jobbar som uppskalningskemist på AstraZeneca. Vi på AstraZeneca, vi utvecklar läkemedel, framtidens läkemedel för att bota och behandla sjukdomar som folk lider av idag. Så vi utvecklar små molekyler, stora molekyler som ska ha en biologisk effekt. Så det jag jobbar med är att när läkemedelskemisterna har valt en molekyl som de vill gå vidare med, så är det jag som tar vid och ser till att rutten, optimera rutten och göra den bättre tillräckligt mycket för att producera det första kilot av substans som ska kunna gå in i toxikologiska tester för att se så att just den här föreningen är säker nog att använda. Min utbildning är organisk kemi och läkemedelskemi från Göteborgs universitet. Den utbildningen var väldigt bra för den tjänsten och det jag jobbar med nu. Den var ganska optimerad för det och delvis skräddarsydd för just läkemedelskemiindustrin. Varför jag valde kemi är en fråga jag inte ens riktigt kan svara på själv faktiskt. Jag var väldigt duktig på kemi på gymnasiet och det föll sig väldigt enkelt. Därför sökte jag till kemiprogrammet, lite på vinst eller förlust. Och efter ett halvår så var jag helt säker på att det var det här jag ville göra resten av mitt liv. Det är så spännande och så häftigt att kunna manipulera de minsta byggstenarna vi har. Att faktiskt skapa nya ämnen och ämnen som påverkar oss och som påverkar allt annat. Material, läkemedel, allting vi använder i dagslivet är kemi. Det roligaste är att ingen dag är den andra lik. Det är olika utmaningar. Vissa saker som borde vara superenkelt är svårt. Vissa saker som känns omöjligt löser man. Och det är just det här, när någonting riktigt svårt, när man får till en sån process och det helt plötsligt funkar och allt ser snyggt ut, det är en otrolig kick. Jag tror att är man intresserad av att göra naturvetenskaplig problemlösning så är det här en väldigt bra sak att jobba med. Det är väldigt många olika dimensioner. Det är den biologiska dimensionen, det är den kemiska dimensionen och det är den medicinska dimensionen. Så jag skulle säga att alla som tycker det här verkar spännande kan satsa på kemi som vetenskap. Hej, jag heter Marcus Malmgren. Vill du vara med och utveckla framtidens mediciner? Läs kemi och kom och jobba med mig på AstraZeneca.